god jul på er, era små hobbitar. När jag spelar in detta så är det julafton. Men som ni ser är jag inne på FC24. Och då kanske ni säger: Squar, har du inget bättre att göra till exempel att vara med din familj på julafton istället för att spela FIFA? Nej, nej, nej. För jag är Heike ganska nära och slår nytt rekord i Foot Champions. Jag har aldrig lyckats få 14 vinster i någon weekly league. Och jag brukar intala mig själv att det är för att jag inte behöver ta den ranken, för ranken under den är lika bra. Men ärligt talat, just nu känns det bara som att jag är dålig på FC. Så idag är vi inne på Per-Olof to Glory-kontot. Och det här är ett nytt avsnitt av Per-Olof to Glory. Så jag hoppas att ni har fått allting ni vill ha och att ni fick en bra julafton och allting. Men nu är det dags att köra FIFA. Ja, tillbaka till verkligheten. Så tumma upp videon och kommentera någonting för algoritmen, för att jag sitter och grindar på julafton för det. Men jag har hört fler röster än vanligt, och några av dem har sagt att det finns någon sjuk SPC idag. När det är julafton också så måste väl IE ha släppt någon galen SPC. För det första, kanske Del Piero. Okej, där är den. Oh my god. Men det här är ett spelarval. Det är första Icon-spelarvalet. Fast det står lån där, det står lån 87. Varför står det lån? Det står lån där, EA. Vad är detta för någonting? 84, 86, 87. Det här kan inte vara. Men där uppe står det inte lån. Nej, EA, alltså jag vet att det är julafton och så, men jag kommer fokusera någon gång. Historiskt sett, om man kollar tillbaks på hela min tidslinje, har Icon Packs egentligen aldrig varit riktigt bra. Men spelarvalen, här har jag Heike fått typ mina bästa packs någonsin. Så vi måste försöka göra detta idag. Okej, okay, jag vill bara försöka göra det 87-rated laget direkt typ. Vi lämnar in allt fodder vi har. Allt fodder. Boys, direkt lämna en goal. Skriva det direkt. Jag måste ha detta spelvalet idag. Idag. Det börjar redan klia alltså. jag är beroende av Icon Packs. Där, okej. Okay. Heike, jag vet inte hur stor del av klubben detta laget är. Hur mycket fodder vi har kvar. Men slut samma, ej. Om vi får slut på fodder, då är det lugnt. För jag har också förberett några paket för er. Så av att spela Weekly League så får man faktiskt orimligt många paket. Allt detta fick jag för att bara spela mina första 10 matcher av Weekly League. Och vi har fortfarande lite kvar, vänta. Till exempel denna adventskalender. Den här måste vi också göra. Den här borde faktiskt vara slut ganska snart. Den skulle ta slut på typ juldagen. I med soting. Vänta, det här är bra. Vänta nu, Leiden. Ja, vi är så nära. Det är imorgon denna tar slut, boys. Vi får en VR också gratis, nice. Bald. Han har inget hår på huvudet liksom, han är bald. 1 av 5 W och W i corner på lån. Och 5 spelar 80 plus, nice. Vem kan det där vara? Har ni sett denna person? Eze har 99 passningar. I be like, okay. Fortfarande 95 frisparkar. EA, varför inte, alltså EA, varför måste ni vara så? EA är den personen som säger till fröken när hon har glömt lägga ut läxan eller någonting. Så om ni vill ha billiga coins, gå in på userandbuy.com. Det är den snabbaste, billigaste och mest pålitliga sidan med över 100-tals bra reviews. Så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUAR för 6% billigare. Vad är detta? Köp ett spelarkort på marknaden. Köp ett spelarkort. Köp 30 spelarkort. Vad är ett spelarkort? Är det en spelare? Eller vad betyder spelarkort? Är spelarkort kemistil? Eller är det en faktisk spelare? Om vi listar 50 spelare så får vi 1 av 3 spelval 83. Vänta, det här är ganska lätt. Okej, paus. Just nu så spelar jag in detta långt efter jag spelade in första videon. Men basically, just nu finns det ett glitch. Om du går in till marknaden och försöker köpa 50 stycken spelare, det är väldigt svårt just nu. Men när ni har lyckats köpa 50 stycken spelare, sälj alla spelare. Och till sist, när ni har köpt och sålt 50 stycken spelare, så kommer ni ha allt detta avslutat. Och det här mässar upp videon lite, för jag kommer att köpa någon spelare senare. Men jag måste bara säga detta så snabbt som möjligt, så alla ni hinner göra det. För efter ni har hämtat alla de sakerna, ni går in och köper en spelare till. Jag sökte här på filtret silver och England för 200 mynt. Jag lyckas köpa en bloke. Vi går in och listar honom igen och nu har vi det igen. Gör detta just nu, boys. Jag vet inte om detta. Det här glitchet är förmodligen borta när denna videon läggs upp på morgonen 07.00, precis som alla andra dagliga videos. Glöm inte att likea videon, by the way. Men en sak som är säker, det är att jag hann göra detta åtminstone 4 gånger. 4 gånger är max vad man kan göra. Förmodligen kommer de patcha det tills imorgon, men om det fortfarande går, gå och gör det just nu, boys. Testa. Så nu avslutar jag för 4:e gången, men jag kommer spara alla packs till nästa video. I denna videon kommer vi istället ta Icon Packet, boys. Stanna kvar. Men nu, 26 paket i butiken på julafton. Imagine om IE inte har boostat packlacken just nu. Om IE inte har lagt ut någon gånger 2 pack rate just nu, då har de verkligen smal pipis. Fick vi precis en ikon? Nej, det är Team of the Group Stage. Eller det är någon ny...
Till mig? Vänta, va? Alltså jag är Chelsea-fan och allting, men när jag ser Gallagher, jag blir inte lika exalterad, jag ska inte ljuga. Men boys, jag har precis kommit hem från mormor och morfar. Jag har sänkt 53 stycken köttbullar, en prinskorv och typ 6 stycken snaps. Så antingen är det här den roligaste videon någonsin, eller den tråkigaste videon någonsin. Men EA, om jag får en speciell walkout nu så kommer vi ha det väldigt kul i natt. Jag behöver bara se specialkort. Så fort man ser guld så är det inte ens värt det. För typ alla bra spelare just nu i packs är specialkort. Guldspelarpaket Elite, minst 82 rated. Nej men Deutschland, das ist nicht gut. Das nein, nein. Nein Peter. Nej. Åh, Kalle Noglu, Håkan. Ja, Felix. Nej, Jota. Låt mig vara du också. De här packsen har varit en besvikelse hittills. Det är 85 ratade Jota är det bästa vi har fått. Kom igen, kom igen, kom igen. Vi behöver en walkout nu. Minst 82. Jag snurrar till och med för er om ni begär det. Så himla Spanien. Inte, om det inte är Mappi Leon. Är det Nacho Fernandez? Det är en dålig dag att vara guacamole. Alltså. I alla fall en team of... Är det samma team of the... Oh. What the f... Är det Jonnys dotter? Ja, Jonnys dotter! Hon behöver något specialkort alltså. Specialkort med typ så... 89 skott. Det är den nya Ryan Kent. På tal om det, Ryan Kent finns också i paket just nu tydligen. IE släppte en specialversion av Ryan Kent igår. Det är som att de är desperata för att få konden liksom. Double walkout! För det är en walkout, det är aldrig double walkout. Förra året hade jag gått på det och göra en video om Ryan Kent. Men detta året så gjorde jag inte det. Dels för att han hade ganska dåligt kort. Ryan Kents kort är inte så bra längre. Jag tror inte att Ryan Kent är lika OP detta året heller. Så jag tror att krigsbrotten inte kommer att utföras nu i alla fall. Diaby. Vem? Okej. Vi har fått en oresonabel... stor mängd utav borders. Ingen walkout så långt ögat kan nå i alla fall. Snälla ändra på det. 5 spel 80 plus. Deutschland. Walkout. Oh my. Nej, det var inget. Jag älskar Pareo. 86 meter Pareo. I mitt hjärta, så här inne, långt inne. Ni vet, ända sedan jag fick den där Pareo, så jag har varit så glad. Jag har inte kunnat vara missnöjd en gång i mitt liv sedan dess. Det är bara hela min dag för gyldes liksom, där och då. Är det han igen? Ge mig han igen. 2 gånger. 4 paket kvar nu. Åh, de är inte jättebra, to be fair. 10 gånger 82, okej. Okay. Jag måste jonglera 5 gånger. I så fall är någon av dessa en ikon. Vi får hon igen! Boateng! Boateng, ditt as. Vi diskade, jag bryr mig inte. Men usch, vad tråkigt. Jag behöver, Per-Olof, ärligt talat nu. Du måste verkligen styra upp detta skeppet. Någon av dessa 2 paket... Das Bratwurstkorven. Und ich bin... Kimi, sehr gut. Sehr gut. Je Kartoffelsgeschwanzen. Per-Olof, får du ingen walkout nu så blir det kastrering på fredag. Det vet du om. Stopp. Stopp! Stopp! Eller fortsätt med det, du kan fortsätta om du vill. Sabi! Okej då, Per-Olof. Du får väl gå. En team of the week är värd dubbelt så mycket som en typ 90-rated walkout, så vi tar det. Mannen, direkt efter detta, vi går in till SPCs direkt. Jag vill få detta. Jag vill få detta paketet. Alltså. Give it to me. Vad är detta? Vintervildar uppgradering. 150 stycken! Det är fortfarande dessa dåliga paketen. 3 sällsynta guldspelare är så himla dåligt paket. Vad kostar det? Nej, det är 11 guldspelare igen. Är du seriös? Tror du att jag lämnar in 11 stycken guldspel för att få 3 stycken? Den här uppgraderingen för att göra 150 stycken en galen mängd. Det måste vara typ minst 3 månaders hyra och ett ikonpaket, eller? Vad är det ens? What? Vad är det sista? Nej, det är en massa tifos. Nej, ärligt talat, 10 gånger 83!
för 150 stycken. Är ni sjuka i huvudet när EA har tappat det? 20 gånger 83 paket är bra, men för 150 stycken paket, och det är inte ens bra paket. Om det var typ dubbel 80 plus paket, då hade man något annat. Men tre sensorna guldspelare, är du från vettet? Om någon av er som kollar just nu gör det, 150 stycken sådana där, jag kommer håna er i resten av era liv så fort jag ser er ute i offentligheten. Kan vi göra detta 86 rate laget nu på tal om det? Kanske. Okej, okay, vi klarar detta 86 rate laget. Har vi någon typ 87, 86 i klubben? För i så fall kan vi göra det 84 sista rate laget också. Åh, nej, det kommer bli tufft. Det kommer bli jobbigt. Det kommer bli svårt. Help me! Okej, okay, vi gör så här. Vi behöver lite mer fodder. Vänta, ärligt talat, hur gör man denna? Så vi måste... vi behöver bara köpa en massa spelare. Och lista en massa... Boys, jag kommer hacka systemet så royally bra. Alltså, kolla här. Vi går in så här, boom. En spelare listad. Så här. Ingen kommer köpa dem för 10k ändå. Så vi, det här kommer, alltså, vi har listat några nu. Nu går vi till spelarmarknad. Imorgon kommer det förmodligen komma typ uppgraderingspacks. Så jag menar dessa guldspelarna, non-rare, kan man köpa dem bara för... Nej. Nej, lägg av. Varför? EA, ni kan inte fixa detta glitchet än. Att man kan se spelare som inte finns längre. Nej, nej, nej. Lägg arkraft istället på att nerfa Hyungminsons skott. Jag tycker att det är mega sens. Fast! Men för 400... Vadå? De går ut om 17 sekunder och de är kvar. Nej, EA, nej. Kan vi nerfa sån skott, snälla? Jag orkar inte göra allt det där. EA, fixa ett spel. Jag ber er. Vi har fått fyra saker bara för att... Oh my god. God, hur många spelval? Fyra, alla bara spelval. Ej, det här är OP faktiskt. Ej, Per-Olof, kolla här. Kolla här, Per-Olof, mannen. Du kommer inte tro dina ögon. En av tre, 75 plus. Like a sweaty. En av tre, 80 plus, Per-Olof. Snälla, special. Nej, det var inget. Jag vill inte ha den då. En av tre, 83 plus. Per-Olof, om vi inte får någonting nu så bankar jag dig i marken. Wow, vad bra att vi fick bra spelare ur spelvalen. Så nu går vi avslutade. Jag har dålig känsla över detta. Det här kommer inte vara någon bra. Okej, så först. Hur mycket kostar Royce nu? När vi packade dem igår så gick han 200k. In med dig. Oh, Alejandro Garnacho. Nice, han var gratis också. In med honom direkt. Men typ så någonting. Är det 84? 85. No problemo. Espanol, yes. Si vous pele. Okej, I see. Boom, what is up guys. Det är 84 ratade laget avklarat nu. Jag känner mig inte trygg med detta. Okej, okay, så här. Jag har en ganska bra magkänsla. Och just nu så känns inte detta jättebra. Men det är också ett spelval, mannen. Det här kan inte vara dåligt. Per-Olof. Nu står det faktiskt lån. Det står dock lån där. Det står lån precis där. Gav vi ner med dig. Okej, okay, så här. Hade jag brytt mig jättemycket om vad jag fick ur detta spelvalet så hade jag hoppat in i typ en online match. Och sen så hade jag förlorat med mening. Så I hade tyckt synd om mig. Och sen när jag öppnat det så hade jag fått jättebra spelare. Men nu, jag bryr mig inte. Ge mig Lineker. Jag vill ha Lineker. Ge mig Lineker, Michael Owen. Jag vill för guds skull ha Lampard i detta spelarvalet. Ge mig Peter Cech. Men jag vill inte kolla ändå. Så spelare nummer ett. Ni vet hur spelarvalen är med mig. Ni vet hur de treatar mig. I can treat you better. Vad är det någonstans här? Så spelare nummer ett stats. Boom. Okej, men det här är en försvarare. Det här är en... Ja, det här är en dålig... Är det nästa? En sak är säker. Vi kommer inte välja honom, mannen. Det finns kvinnor som är längre än det. Spel nummer två, snälla, var han anfallare. Om... Okej. Det där är underbart. Fuck. Jag ska säga varför det är underbart. För det första, Van der Sar är värd typ 300k. Han är typ det dyraste målvakten. Ser ni? En 300k, det är svinbra. Vi har tjänat på det, men vi har en ikonmålvakt. Dock så måste Van der Sar vara mycket bättre än Schmeichel. Han är dansk plus att han kostar
enda, ah, han är faktiskt också ganska dyr. Wow. Då är det ännu sämre. Då är det inte alls bra. Det är inte alls bra. Vi gör så här, boys. Jag måste spela klart weekligan. Och sen, jag vet för ett faktum att det fanns två stycken sådana här spelval. Ja, det finns en till. Det finns en till, boys. Och det går ut om 6 dagar. Så vi kommer spela klart weekligan. Och i nästa avsnitt så kommer vi öppna weekliga packs. Plus, förhoppningsvis så kan vi göra till icon pack. Men för att avsluta denna videomission vill jag spela en match och testa Van der Sar. Åtminstone, vi kanske kan visa typ när han kan göra någon räddning. Jag vet att alla målvakter är lika dåliga i detta spelet. Men Van der Sar, han kan vara the exception. Testa en match, testa en match. Jag går 8-3 just nu. Se, kommentera, boys, är det bra eller dåligt? Förmodligen säger ni alltid att det är jättedåligt. Skål, du suger på FIFA, bla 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 bla. Det är okej, okay, det är okej. Okay. För pros använder Van der Sar, så det här måste vara bra. Och vad har han för lag? Han är också dansk. No way, vi skulle faktiskt touch Michael och typ diskadat honom framför honom. Så han blir jättearg. Och han bara, oh, nu kommer jag att spela bra liksom. Han har också en hobbit på striker, så det här kommer vara bra. Så den här matchen var ganska jättedålig. För det första så började med att Adama Traoré får en underbar passning från Koundé. Sen blir han outmusclad. Det är bra att den här killen blir outmusclad. Direkt efter, som ett resultat av det, så släpper vi såklart in ett mål. Ja, där har vi ett mål. Snyggt, mannen! Det är bra att Adama Traoré är svag. Allting kom från honom. Dock direkt efter det, jag verkar väldigt mycket DDA i den här matchen. För vi får basically ett kick-off-mål. 1-1 blir det i alla fall. Han heter också Anugbo. Nej, men jag möter faktiskt en dansk. Okej, okay, det här är Sverige mot Danmark. Boys, jag gör detta för er. Jag gör detta för er, mannen. För er! Orsigt för er! Efter det så vet jag inte riktigt vem det är som har DDA längre. För hans Gomez är snabbare än min Orsic. Och liksom Orsic har 92 pace. Så jag förstår inte riktigt vad det är med det här socioekonomiska läget just nu. Och som ett resultat av det igen, vi släpper in ett mål såklart. Och sen såklart efter som tradition så gör vi kickoff-mål. EA, vad är detta spelet? Åh, vänta, kolla här. På hörnor. Kolla Orsics båge. Den där är svinlång. Förmodligen riktigt hård också. Kolla här. Boom, in. Skönt. Åh, en rage quit också. Nej, jag tyckte om Van der Sar. Han var bra. Boys, igen, missa inte nästa avsnitt av Per Olof the Glory. Det blir förmodligen nästa video. Kanske att den kommer imorgon, om ni har tur. Tills dess, boys, jag älskar jättemycket. Ha det så jättebra, Europa. Och hejdå!